Hej YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag så kör jag och en kompis, du och VC Squad, på Classic Mode där det finns Pump, där det finns Bolt. Och det är ett av mina absoluta game modes. Jag smäller 17 kills och drar helt sjuka plays med Bolten och allting, så att titta färdigt på hela videon. Innan vi drar igång så bara tumma upp videon, prenumerera och klicka på ringklockan så ni alltid får notiser, så kör vi rakt in i videon. Bra game mode. Nej, det var bra att du sa det. Då hade båda vi dött och vi landat där. Ja. Ska vi köra Sunny eller? Ja, det kan vi göra. Prata på Discord, man. Ja, men problemet med PlayStation är att då måste man koppla in telefonen och det är massa krångel. Synd att de inte har löst Discord. Det. Nej, det är lugnt. Om du vill det så kan nej, jag nej, nej, det här funkar. Han har pistol. Bäst aim i världen, han är död i luften. Han hann inte ens landa, jag tycker synd om han. På riktigt. Där, spring med mig nu så vi håller ihop. Ja, det är någon här på mig. Ja. Han dör. Det är en som är på toppen. Han landar högst upp nu. Spring inte på själv. Du har inte shotgun, Rush. Nej. Nej, jag vet. Knockad, döda. Ja, också. Nice, snyggt. Oh. Jag är död. Han är klonkad 57 där. 57 vit. Jag kommer ta kittet. Jag har ett kit till det också. Det är en till där. Yes, kan du komma med kit? 60. 60 blå. Asså. Okej, nu får du vänta nu då. Oj. Kör. Nej, men kör, skit mig. Vänta, jag måste ha ditt kit. Eller du måste ha ditt kit. Nej, men du får det. Du får det. Jag har knockat en till, jag tror. Spring in och heala sen då. Spring in till pyramiden. Kom. Oh. All right. Nu ska vi se. Stressigt. Mm. Tack så mycket, Jomme. Din var snäll, Lebrich. Kolla om du hittar bandage och sen tar vi high ground. Har du mycket skott till AR eller? Nej. Det har jag inte. Det kommer folk här nu. Japp. Stå här, kom. Stå bakom här så och låt dem komma. Jag har shotgun. Ja. Här är han, vänta. Visa dig då. Han gled ner va? Ja. Han är uppe i trappan. Han död. Knockad. Hade han shotgun? Nej. Jag kommer till. Han död. Det är en, det kommer fler. Ja. Han är här nu. Oj. Här. Skott kvar. Ja. Avrättar inte han nu då. Det är sån bult i sån här. Krypigt, ja. Ja. Nej, han har inga skott kvar. Pushar han då? 30. Wow. Han är själv va? Ja, jag kom hit nu. Droppa skott i AR deal. Han kommer, han flyger. Han död. TTV packar Molly, har det gött. Är det flyger folk här? Ja, men nu flyger vi åt olika håll. Jag trodde du skulle komma hit. Jag kommer till. Ja, det är fan, det är jättemånga här, ja. Han står högst upp där. Ja. I'm down. Killstila på. Ta en till bakom dig. Ja. Yep. Han är vit. Han död. Det kommer två till nu. Ja. Nej, en. Det är, den han är knockad.
Jag ser ju inte ens när jag siktar. Ska jag gå upp på sidan eller? Men vad fan? Vänta. Han har ingen sköld. Vi måste dra. Kom till mig så drar vi. Han kommer ta sin polares kort. Han tar Lars på den här. Jep. Shit, 22 vit. Jep, jag kommer. Jag behöver skott i AR. Ja, jag kan ta. Ifall du har. Da. Tja, Måns Lurvis, hur mår du, brösch? Hur många kills? En, två? Jag bara två. Ja. Flyg in till höger där, ja, precis. Ja, vi är i huset här så länge. Jag behöver skott i AR, så jag kommer komma ner till dig. Jag lägger hälften här. Lägger. Bästa. De har krig här nu, vi kommer smälla dem. Ja. Ah, de är bakom oss, bakom. Ja, vi tar dem bakom då. Vänta, jag ska bara se vad. Vi kan skjuta ner dem alltså. Ja. Han är träffad 90 igen. Ja. Ska vi pusha här eller? Jag vet inte. Ska se. Vi har bra zon. Jag vet inte fan om vi ska pusha dumt. Där är folk här nu. Han är down. Ja, de sköt, han var ju kvar där uppe. Ja. Skit mig. Jag tar dig. Fan vad högt upp jag byggde. De är kvar. Ja, yep. De är kvar där uppe. Den du sköt ner förut. Ja, vänta. Jag hoppas att han inte ser mig. Vi försöker kolla. Borde vara lugnt. Sen spring upp i samma byggnad. Ja. Jag sätter mig ner och hila bara. Yep. Han är cracked. All right. Vi kan dra. Eller vi kan ta här. Vi kan nog ta hans byggnad där. Det var någon som restade någon. I Shifty. Wow. All right. En sitter ju där nere där de bygger nu. Och folk på berget. Oh, wow. Oh, ja. Vi har bra position så det är okej. Okay. Ja. Jag skjuter uppe från berget då. Mm. Akta huvudet bara. Ja. Där. Kan du skjuta sönder hans pad? Jag har inga skott kvar igen. Jag måste pusha någon. Jag har noll. Vad har du? De kommer, de flyger. Jag har 80 AR. Han är vit. Alla kör. Ja, jag vet. Vi kör, kom. Han är här. Ja. Yeah. Bakom stenen. Jep. Oj. Pusha hårt, eller? Din sjuke. Det är en till högst upp. Japp. Yep. Jag har skott nu och jag bygg. Ja, bra. Okej,
Oj. Vänta, jag ska se, jag ska bygga upp mig. Han där. Det finns skar här. Jag skulle behöva lite... Åh, han är bakom trädet, jag kommer svälla han! Nej, han flyttar sig precis. Han är precis bakom trädet där. Han dör. Jag har 100 mats. Ja, jag kom till mig. Det ligger 500 högst upp. Ja. Ska jag hålla här eller? Ja, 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 ja. Jag ser dem nere i där. Ja. Det är en där. Det är fyra kvar. De skjuter ner oss. Ner. Det är en bakom där också vid Japp. 116. Ja. Okej, stannar du uppe? Okej. Tog han fall damage? Jag har 40 skott kvar. Ja, ja. Stanna där uppe bara. Så ska jag bara försöka. Bli inte pika nu, för jag ska försöka... Nej. Jag ska försöka snika. De här är okej. Okay. Nej, synd. Asså, ja. Skit mig nu. Klar där. Det är fan vi och fyra alltså. Ja. En. Ja. Det är en rakt ner din höger där, han byggde in sig. Jag tror att han sitter kvar den här med, eller tegelgrejen. Snälla. Ja, jag tror inte du hinner va? Jo. Hinner du? Jag missar skottet. Jag kommer antagligen dö. Död. Jag tror att han fortfarande sitter kvar i tegelgrejen här. Död. Ja men de är uppe i metall, högt. Japp. Han har detta. Bara han, jag kommer igen. Det är två där eller? Jag vet inte, jag såg bara en. Det är solo kvar. Ja, jag tar den. Kom igen. Fan vad bra game. Ja, för dig ja. Jag har skämt ut mig riktigt, fullständigt. Typ, riktigt saftigt game. Vad var han? Där, jag ser det. Där, ja. Ha det gött! Alltså. 17 kills! Fan vad bra shit, game! Vad fan vad grymt jävla game, eller? Du är helt galen. Shit vad bra game, vilka jävla plays jag drog.